Hello there Sparkle, what's up? Idag så tänkte jag testa en liten grej som jag aldrig har gjort, men som jag vet är typ bland alla beauty gurus här på YouTube, och det är det så kallade baking. Så idag tänkte jag testa då baking. Så ja, ni får se vad jag tycker om det i slutändan också. Så där, jag kommer bland annat använda den här concealern, den är jättegammal, från Lumene. Den är jättekrämig och lägger sig i linjerna väldigt fort. Så jag tänkte sätta den här på prov nu. Jag har redan foundation och allting på. Så ja, vi sätter igång. Då testar vi att lägga det här under ögonen. Typ så. Och så blandar vi ut det lite. Jag kommer få blanda ut igen, för som sagt, den här lägger sig direkt i de fina linjerna. The fine lines. Men sådär då, vi är fortfarande inne på Lumene-spåret och då kommer jag använda mitt Translucent. Den här videon är inte sponsrad av Lumene, tro mig. Jag bara tycker om deras produkter. Så ja, då använder jag som sagt mitt löspudder här. Man ska tydligen ha rätt mycket. Men sen kommer jag använda en sån här beautyblender från H&M bara. Och den är väldigt torr och kompakt, så ja, som sagt, vi bara sätter igång och testar. Oj, jag fick upp väldigt mycket på en samma gång, men det ska ju bara vara bra. Sådär, och så har jag fattat som att det är det här som är baking. Att man bara lägger på jättemycket puder. Så, man ser ut som en clown. Vi behöver lite mer. Så här ska jag alltså se ut ett tag då. Men nu tänker jag bara, för man kan göra det på ett annat sätt också, men jag måste bara sätta resten av ansiktet då lite grann först. Bara lite här på sidan, för att man kan även använda baking när man ska kontora, så att man får en väldigt skarp linje. Jag vet inte om jag är ett stort fan av det eller inte. Jag kanske hatar det, men då kommer jag i alla fall använda min Coco Contour och min foundationborste, som jag tycker är väldigt bra. Att, gud vad konstigt känns under ögonen nu. Okej, ja. I alla fall. Så använder jag, ja, medium cocoa och bara kontora som vanligt. Sådär, så nu är det väldigt mycket kontor på själva, eller i mina, inte i heller, utan under mina kindben. Men för att få den här linjen här under att bli väldigt, väldigt skarp, så kommer jag ta en Real Techniques borste. Det är typ deras Bold Metal Collection nummer 301, deras Flat Contour tror jag den heter. Så den kommer jag i alla fall ta, doppa i mitt löspuder och bara lägga typ en linje, för det här har jag sett Jaclyn Hill gör, och hon ser skitbra ut i det. Vi får se hur jag ser ut. Och den här tekniken, ni har säkert hört från alla andra YouTubers också, men den här tekniken kom i alla fall från Drag Queens, för att allting skulle vara lite extra bam, out there liksom, när man såg deras shower. Så
Ja, och baking då innebär ju att det här nu ska sitta en stund och baka då, som i en ugn. Och sen efter ett tag ska man ta bort det. Och jag vet inte, man kan typ välja lite själv hur mycket eller lång tid man vill att det här ska sitta. Men jag känner att det här under ögonen tar vi bort nu, så får vi se hur det ser ut först. Och då tar man bara borste, vilka som helst. Och väldigt lätt borsta bort det. Jag vet inte, ser ni det här? Jag tycker att det typ har lagt sig i linjerna i alla fall. Och det känns jättetort under ögonen just nu. Det är verkligen på gränsen att man kan göra grimaser eller liksom göra ansiktsuttryck eller någonting. Men det ljusade upp väldigt mycket under ögonen i alla fall. Jag brukar inte tycka om just när jag är så här superduper ljust under ögonen. Jag brukar vilja ha typ samma färg som på min foundation. För jag är lite konstig sådär. Ja, egentligen. Varför inte? Vi får se hur det här kommer hålla resten av dagen bara. Och om vi nu säger att det här nere har bakat klart, så tar vi och viftar bort det lite grann. Så där. Vad tycker ni om det här? Jag vet inte, jag vet inte om jag är ett stort fan av just det här att man ska ha en skarp linje ner till. Jag är konstig på så vis, så att jag tycker nästan att det är snyggt att ha en skarp linje upp till, så att man får typ jättepointy kindben. Som sagt, jag får återkomma lite senare idag, så får vi se hur allting ser ut då. Så ha det gött! Så där nu hörni, nu har vi gått, nu ska vi se, vad blir det, 4 timmar sedan jag började med min bakning. Kanske ska sälja mig här istället, så blir det bättre ljus förresten. Så. Men ja, så här ser det då ut. Nu i alla fall, efter 4 timmar som sagt. Jag vet inte vad ni tycker, men jag tycker nästan att det känns som att vi inte har så mycket kvar att jobba med alls. Alltså att till och med min concealer och allting har försvunnit. Vad tycker ni? Jag vet inte hittills i alla fall om det är en sån här jätte wow-faktor för mig än. Men vi kollar vidare några timmar igen sen så. Sådär, hörni, nu är jag ute. Jag är på väg till jobbet. Och jag bara känner hur allting mascara och eyeliner bara forsar iväg, men nu har det i alla fall gått 2 timmar extra, alltså 6 timmar från att jag satte på mig det här. Och jag skulle väl säga att mitt slutgiltiga, vad heter det? Min slutgiltiga åsikt är att det sitter kvar, det gör jag känner det. Även fast det kanske inte syns, så känner jag det definitivt. Men sen om jag skulle känna att jag behöver göra det här varje dag, absolut inte. Jag är rätt så glad, för jag har inte så mycket mörkring att täcka från början. Men ja, så här får bli avslutet på min lilla, vad heter det, video. Så tryck tummen upp om ni gillar det här klippet. Om ni gillar mig, subscriba. Så kan jag bli anfådd att gå och prata samtidigt. Ha! Men i alla fall, gör allt det där, så tar vi och ses i min nästa video. Puss i puss!